Har ni något speciellt syfte med det här? Ja, vi gör ett slag för miljön. Vi vill visa hur rent och fint det kan bli. Fast det tar ju tid. Hur fick ni den här idén att rida in till Kungsgatan? I vanliga fall är vi ett gäng som åker upp till Norrland och rider varje år och leker lite kovojsare. Men i år så bestämde vi oss för att, vi hade inte tid, så vi bestämde oss för att då får Norrland komma till oss. Och på den vägen är det. Så att nu är vi här och det blir en pubrunda och det blir lite ridning och det är full rulle. Ni kan ju inte ha gått genom stan obemärkt. Har ni fått några roliga kommentarer? En och annan. Ja, det är mycket folk som replikerar det här. Men samtidigt gör vi ju slag för miljön. Jag är ju åkare och det här är ju ett jättebra sätt att färdas på. Inga köer, ingenting. Ja, inga köer alls alltså. Ni kom smidigare in till stan än med bil kanske? Ja, det här gick ju, var ingen stopp någonstans. Det funkar jättebra, så det här är ju liksom en ny grej. En trendsättare helt enkelt? Ja, man vet aldrig. Men det är problemet, vi får inte spänna för en vagn. För då är det ju kört, då får vi inte dricka sprit. Vart bär det av härnäst? Ja, nu tar vi väl en sväng upp på Kungsholmen tror jag. Så vi ska checka lunch. Ja. Ni kommer ut och rida hela dagen. När börjar ni egentligen? Började vid 12 och vi kommer väl hålla på fram till midnatt. Utan lastbil stannar till med hästarna.